välkomna till mitt program. Min gäst ikväll har spelat i så många succéer att man frågar sig, hur kan en enda man ha skapat så mycket? Hur kan någon brinna så för konsten? Gå så nära den glödande essensen av skådespeleri utan att förtäras av sin egen eld. Jag ber er välkomna Björn Kjellman. Björn! Björn, Björn, Björn. Får jag kalla dig Björn? Ja, jag heter ju det så visst. Ja. Björn, jag skulle vilja börja direkt med din kanske största bedrift. Ja. En karaktär stympad till både det yttre och det inre. Klämd mellan kastrationsångest och den eviga längtan efter kärlek. Björn, när du födde fram Pelle Svanslös. Eller om jag formulerar mig så här, Björn. Alltså, jag Björn, säga. Så här. Kan vi, Pelle. Björn? Ja. Kan vi möjligtvis få prata med Pelle? Hur menar du nu? Vadå? Jag menar, finns Pelle här med oss ikväll? Nej. Hej Pelle. Hej. Vill du ha mjölk? Ja, tack. Björn Kjellman, mina damer och herrar. Björn Kjellman. Helt fantastiskt. Var växte du upp, Björn? Jag växte upp i Skåne. Hus eller rum. Villa? Det är väl samma sak. Ja. Hade ni en trädgård, Björn? Ja, det hade i trädgården, Björn, fanns där en krusbärsbuske. Vi hade var det, Björn, var det inte så att du någon gång under din uppväxt tittade ut genom ditt fönster, kanske en tidig morgon, och såg säsongens sista krusbär täckt av rimfrost som en liten bit död på en kvist? Nej. Nej. Du spelar just nu Mephisto, djävulen själv. Och då undrar man sig alla här inne såklart, givetvis. Vad tror du Pelle Svanslös skulle ha sagt om det? Nej, men alltså, jag kom ju hit för vi skulle prata om oss. Va? Miau. Vi skulle prata om Oscar. Just det, förlåt. Eller hur? Absolut. Din pappa Oscar. Nej, min film Oscar av Mats Aren där jag spelar huvudrollen som du skulle ha sett. Har du sett den? Givetvis har jag sett den. Ja. Vad handlar den om då? Vi ska avsluta. Som vi alltid gör med det klassiska frågeformuläret skapat av den moderna kulturjournalistikens fader Jacques Cousteau. Bernard Pivot heter han. Absolut. Vi slutar som alltid med Hercule Poirot's frågeformulär. Björn, vilket är det bästa ord du vet? Pretofiant. Ligger nära till hans just nu. Ja. Eller var faktura kanske. Adjö. Känns bra. Tre ord. Vad finner du avtändande? Små, lönnfeta, rödlätta skåningar. Vilket ljud hatar du? Där kom något. Och vilket yrke förutom ditt eget skulle du vilja ha? Just nu? Lönnmördare. Tack Björn Kjellman för att du ville vara med oss ikväll. Tack så hjärtligt. Tack så mycket. Björn. Ja.